Idrotten betyder mycket både för hälsan och för gemenskapen, glädjen som man får med föreningslivet så att säga. Se gemenskapen och glädjen som man har med det här laget, alltså man måste uppleva det på något sätt för att förstå det, men alltså, det är en euforisk känsla att komma ner, se glädjen när Jesper eller Minette skjuter mål och då blir jätteglada. Upp mot himlen! Hur kommer det sig att du hjälper till som ledare också? Man vill ge tillbaks till föreningen lite kan man säga. Man vill ge barnen en chans att utvecklas på sin nivå och att kunna hjälpa dem att utvecklas i rörelse och hälsa, så tycker jag bara att det är kul. Det är en ödmjuk kille som ställer upp. Han är duktig på att lyssna på de som kanske ligger på en lägre nivå och som finns där, som vill utveckla sig, så finns han ju där liksom att och han är där också 110. Han är här och nu. Det är någonting som kanske vi andra ledare i vårt ledarskap liksom också ska lära oss, att vara här och nu. Vad betyder det för dig att ändå vara en förebild för andra? Det är både negativt och bra. Man måste ju sköta sig, så att säga. Nej, men jag tycker det är en ära och jättehäftig känsla att det finns folk som liksom börjar på handboll för att de har sett mig kanske på Heja Sverige eller Heja Sverige-laget eller Special Olympics. Det har betytt väldigt mycket för mig att få representera Special Olympics i två världsspel. Om jag inspirerar dem att börja träna och tävla, spela matcher, så är jag mer nöjd. Så ja!